Uppgift 6 eller 8 står här. Vilken är störst? Vi kan väl ta A. 7% eller 0,7. Så har vi 7% motsvarar 7 hundradelar. 0,7 motsvarar 7 tiondelar. Vad tycker ni var det som är störst? Ja, den som är minst nämnaren. Om de har samma täljare, ni måste välja den minsta nämnaren. Det är den som är störst. B. 13 promille. Som motsvarar 13 hundradelar. Eller som sagt 0,013. 1, 2, 3. Och sen har vi 0,0013. Den här är mycket mindre jämfört med den där. Så ringer jag de som är störst. C. Där har vi 2 eller 140%. Så 2. Kanske jag kan göra så här. 140% som motsvarar 140 hundradelar eller 1,40. Då är det mindre. 2 är större än. Så det här är störst. D. 300 delar. Eller 3000 delar. 3 promille, alltså 300 delar eller 3 promille. Som motsvarar 3000 delar. Så den här är 300 delar är större än 3000 delar. Jag glömde ett där.